jobbigt handlar ofta en hel del om kärlek. Senast har Bianca och Svante haft det lite svårt. Samma vägar som du har färdats, ingen som har känt samma sak. Och jag har varit en sekund från att elda. Jag fattar ingenting. Är vi ens ihop? Har du svarat Svante? Alltså, nej. Skämtar du? Stackars Svante. Men vadå? Vad ska jag skriva? Nej, men skriv bara som det är. Alltså, jag gillar nog inte dig. Alltså, inte på det sättet i alla fall. Så det är slut. Hur lätt är det egentligen med kärlek? Och hur ska man veta vad man känner? Hur vet man att man är kär? Och hur gör man slut? Att vara kär känns olika för person till person. Man kan känna sig glad och pirrig och kanske att man vill vara nära den här personen. Men man kan också bli blyg och nervös av att vara kär. Jag tror man vet att man är kär när man tittar på personen och det pirrar i magen. Man blir extra glad när personen kommer in i rummet. Jag har aldrig varit kär, men jag har ju gillat personer och då har det känts så här typ pirrigt och så här nervös när man ska prata med dem eller när man ska gå fram till dem. Och man blir så här glad av att typ vara nära dem och så. Ja, jag har ju typ varit kär. Alltså, och alltså jag blir mer så här typ flamsig och så här stressad typ när jag är runt den personen som jag gillar. Jag tror nu jag har varit kär. Det har jag. Eller? Jag har varit kär. Det har jag. Jo, men det har jag visst. Alltså, men inte på riktigt kanske. Alltså så här, det har inte kommit än tror jag. Alltså om jag är med någon jag gillar, då blir jag verkligen så här, jag typ skriker. Jag skriker på mina kompisar. Vad gör ni? Ja, jag... Åh, oh, så dumma huvud. Exakt så! Jag blir exakt samma. Så jag skriker och jag bara blir helt jävla dum. Alltså jag bara... Jag gör så, och sen så kan det vara ibland så här man så här spelar dum. Bara, vad är SPS 1? 3. Nej, 2! Det är så. För att visa personen att du har känslor för den så visa att du är intresserad. Alltså, prata med dig. Jag tycker att det är jättesvårt att veta vad man liksom känner och så. För att om man tänker att man gillar någon, då kan det egentligen vara så här bara att man känner att man vill gilla någon. Och det kan också vara liksom motsatsen, att man försöker intala sig själv att man inte gillar någon och att man liksom inte riktigt förstår att man gillar någon. Vad gör man när man är tillsammans då? Vad händer då? Vad ska man göra då? Var med personen. Prata med personen. Det umgås med personen. När jag har varit tillsammans med folk så har det oftast varit så här att jag har gillat personen jättemycket innan vi har blivit tillsammans. Men sen när vi faktiskt har blivit tillsammans så har det bara varit ganska stelt. För att båda är medvetna om att någonting är annorlunda. Liksom. Att nu är vi tillsammans, det kommer inte vara likadant när vi är med varandra. Jag tror att om jag var tillsammans med någon som jag gillade jättemycket, då skulle jag nog vilja att den personen, om den ville göra slut med mig, bara skulle vara ärlig. För att jag tror att det hade varit ännu svårare om den personen liksom bara försökte dra sig ur lite eller skicka signaler liksom, att, eller hints typ, att man inte riktigt vill vara tillsammans längre. Jag tycker det är lite, så här, lite jobbigt. Jag tycker att det är helt okej att göra det via sociala medier om man är nervös för att göra det verkligen livet. Det coolaste däremot, som visar riktigt självförtroende, det är att göra det face to face. Det är fruktansvärt jobbigt kan det vara att ha varit med om en breakup. Det bästa Svante kan göra till exempel, det är väl att move on. Det finns fler fiskar i havet. Nej, men lite så är det. Men när en person till exempel är ledsen för ett breakup, då tycker jag att man ska liksom försöka få den personen att inte tänka på alla de bra grejerna som var i relationen. Utan jag tycker istället att man kanske ska tänka på de dåliga sakerna. Och även fast det kan vara jättejobbigt så måste man ju inse själv att det här kanske inte var en bra relation. Det är okej att vara kär, men det är också okej att sluta vara kär. Och det är okej att inte vara intresserad av kärlek alls. Om du är kär i någon så kan du visa det genom att till exempel ge personen komplimanger eller vara nära den eller bara försöka visa det så mycket som möjligt. Prata om dina känslor med andra. Syskon, kompisar, föräldrar, någon du litar på. Då kanske du känner dig mindre ensam i dina känslor och
få hjälp att få reda på vad dina känslor faktiskt betyder. Om du är tillsammans med någon så är det viktigt att du mår bra med den personen och att du är säker på att du faktiskt tycker om den. Om du inte känner att du är kär eller känner samma känslor som du gjorde innan för en person så kanske det är dags att göra slut. Att göra slut kan vara jobbigt. Men försök göra det på ett snällt sätt mot den andra personen. Tänk dig, hur hade du själv velat att någon gjorde slut med dig? Alla känslor är okej. Och kom ihåg att du inte är ensam. Du är inte ensam.